på er. I den här videon så tänkte jag visa mina novemberfavoriter. Och alltså gosh, det här året har gått så snabbt. Det är en månad kvar, typ. Och alltså jag fattar inte vart det här året har tagit vägen. Det har varit så här, det här året var det typ ett av de mest åren med den sämsta. För det finns en massa saker. Men jag vet inte, snart är det julafton och jag längtade så himla mycket. Det ska bli så jättrans kul och jag längtar verkligen super super mycket till julafton. Sen till nyår och ja. Men nu inte nog om det. Nu tänkte jag visa mina novemberfavoriter så vi sätter igång. Vi kan börja med sminket. Då har jag först en primer från Mono och den ska så här jämna ut ens hy och göra så att sminket håller bättre och det gör den verkligen. Så den här har jag gillat väldigt, väldigt mycket. Jag har ett läppbalsam som jag fick med i min glossbox från Balance Me. Och det här hydrating, alltså återfuktar och luktar jättegott. Och det syns typ inte att man har någonting på läpparna. Och nej, det blir inte brunt, det blir typ, det blir ingen färg alls. Men jag har verkligen gillat att ha det här så. Till mascara så har jag använt min Maybelline New York Big Eyes. Och jag använder mest det över fransarna. För jag gillar inte att ha på under fransarna. För det passar inte mig liksom. Men då den här och den fördelar och ger längd. Så den här är verkligen superbra. Jag har ett Brow Drama från Maybelline New York. Och där har jag till mina ögonbryn. Och bara sveper igenom. Och det blir superbra naturligt. Och jag verkligen älskar den här produkten. Sen kan vi gå över till typ kropp och doft. Till doft så har jag använt min One Direction Arm Moment. Som jag fick av mamma för typ 2 veckor sedan. Och om ni läser min blogg har ni sett den, annars inte. Och den luktade så gott. Alltså den luktade typ sött, godis och fräscht. Och förpackningen är världens gulligaste. Alltså, come on. Ser ni hur söt den är? Den är så gullig. Den är så gullig. Alltså den är jättesöt. Och den luktar supergott. Och nej, jag är inget så här fan av One Direction eller någonting. Jag lyssnar inte på dem typ. Men jag kan väl ha parfymen ändå eller? Den luktar i alla fall supergott. Sen har jag använt den här deon från Dove. Och det är en deo. Vad ska man säga om en deo? Den. Jag tror ni vet. Alla var en deo är så. Den här från Dove har jag använt väldigt mycket. Ta mitt smink så har jag använt en cleansing mousse från Nivea. Man skakar sig så kommer det skum, så tar man skum i ansiktet och sköljer bort. Den tar inte bort allt smink, men det tar bort det mesta av basen och lite ögonsmink. Men sen tar jag typ pad och en annan ansiktsrengöring för att få bort mer av mascara. Men annars så, den här tar bort det mesta dels och den är väldigt händig att arbeta med. Om det är någon gång jag är lite extra lat så brukar jag ta mina Garnier Skin Naturals cleansing wipes. Och det här är verkligen jättebra ansiktsservetter. För de tar verkligen bort basen och mascaran väldigt bra. Så de här har jag typ, det är bara några kvar på så. Men de är verkligen superduper bra. Och ett till doftsak. Det är ett ljus från Sensual Collection. Och det luktar Vanilla Mousse. Och den luktar så gott. Alltså den luktar typ såhär, man får typ julkänsla när man luktar på den. Det är såhär vanilj och gott och den luktar supergott. Så här har jag använt väldigt, väldigt mycket. Och jag älskar att ha tänt på kvällarna för då får man sig mysig känsla liksom. Nu över till hår. Så det här schampot och balsam har jag använt jättemycket. Eller tror jag du köpte dem. Och oss. Eller tvättar hår. Det är från Tresemmé och det är ett vanligt schampo och balsam för färgat hår och ja, vad ska jag säga om det? Schampo och balsam, det funkar bra för mitt hår så jag gillar de produkterna. Jag har också använt ett Batiste-torrschampo och det är för mörkt hår, förr hade jag för ljust men det passade inte till mig. Så jag köpte ett för brunt och det passade mig jättebra och alltså torrschampo, jag älskar det. Det är så bra i väskan typ. Eller om man vaknar och bara, mitt hår är fett in i duschen. Och bara sprayar man håret, gnussar in. Så ser det mycket fräschare ut och bättre. Sen till snacks. Jordnötsringar, alltså det är så gott. Älskar dem från Estrella och de är så här helt perfekta. De är jättegoda. Och jag är verkligen typ bara obsessed with them.
obsessed med dem. Och de är bara så goda. Sen typ till kläder och så. Har jag först en tröja från Saint-Tropez. Den är världens guzzi tröja. Och det, alltså, den är så härlig, seriöst. Ni borde känna på den. Skönna man. Jag har inte den här typ i skolan och sånt. Bara för att den är för lång där bak. Jag hatar så här långa tröjor. Men jag har den hemma och går runt i. Och den är jätteskön och mysig och allt. Så det är en jättebra guzzi tröja. Sen så har jag ett par skor. Och om ni läser min blogg har ni sett dem. Annars så ser ni dem nu. Om ni inte är blinda. Och det är ett par prime boots. Och de är världens snyggaste skor. Okej, det finns snygga. Mina snyggaste skor. Och det här är inte den högsta modellen, det är så här mellan av den. Och de passar mer perfekt, jättesnygga och bara sköna och allt. De är helt perfekta. Jag älskar dem så mycket och de är jättesnygga tycker jag. Sista jag tänkte visa nu är mina låtfavoriter. Jag har tre låtar så... Först är det The Monster of... Sen med Eminem, jag kan inte uttala Eminem, ja. Sen så har vi Själen av en vän av Kendrick och den är så bra. Alltså den är så himla härlig och typ tårögd för att lyssna på den. Hej min gamla vän, det var ett tag sedan vi pratade. Vi brukar snacka varje dag. Sen Hero of War. Men det var mina novemberfavoriter. Jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Så klicka på tummen upp för mer favoriter eller något. Att ni vill att jag fortsätter att göra dem. Och ja, jag hoppas ni har haft en jättebra månad. Och att december blir en väldigt bra månad för er. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!